Gäll de låsen som installerade här är då digitala lås. Vi bytte på alla lägenheter. Det tog ungefär 3 dagar. Gäll de fungerar väldigt bra för oss i vår familj. För vi har assistenter till vår dotter och vi får ibland in hantverkare. Och då kan vi snabbt göra en kod till hantverkaren som man kan använda under ett dygn. Och våra assistenter som kommer då gör också att vi behöver inte ha hur många nycklar som helst utan det räcker med en kod. Alla har varit väldigt positiva, även de äldre. Och just att det blir tryggare för dem och vi känner att det är ett enkelt system att man lägger fram nyckelbrickan, man öppnar, behöver inte vrida om. Och alla utom en har valt att byta lås. Och hon är 98 och hon kände att hon vill inte lära sig någon ny teknik och det har vi förståelse för. Men alla andra är väldigt nöjda och glada.